Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, det är fredag, det är vi naturligtvis glada för. Börsen just nu är upp ungefär 0,5% och håller det så här så kommer börsen vara upp 2,5% den här veckan. Och det är en hel del rapporter som ligger bakom det här lyftet, men framförallt så är det Super Mario Draghi som har lyckats elda på den här brasan lite extra. Jag tänkte börja med dig, Christian från Coeli. Vad är det som motiverar, eller är det motiverat med den här uppgången? Ja, det är det väl, därför att det är inte så dåligt som jag tycker ändå att sentimentet har varit under den här tiden. Alltså mycket har handlats ner kraftigt under de senaste veckorna eller senaste månaderna. Och även om inte saker och ting har blivit så jättemycket bättre i rapporterna, om vi tittar på tillväxt och så vidare, så är det ändå inte så dåligt. Vad säger du, Stefanie? Håller du med om det här? Det har varit många rapporter. Ja, det har varit otroligt många rapporter den här veckan. Och generellt så är det ju lite svagare, får man väl säga, från verkstad. Sen kan det vara blandat jämfört med vad man har förväntat sig. Men generellt så har vi ju svag topline-tillväxt. Och banker också generellt lite svagare. Och Ericsson i och för sig också lite svagare. Men de som sticker ut bland positivt tycker jag är spelbolagen som har levererat på sin tillväxt. Jag tänker på vad vår kompis Porto USA sa. Vi var där när vi var där förra veckan. Han sa liksom att jag läste hans morgonbrev då. Han sa om ECB, de har nu kommit till vad han kallar för the anything moment. Nu gör man vad som helst. The anything it takes moment. Anything it takes. Så var det precis det Mario Draghi i princip sa igår, att nu är vi beredda att göra vad som helst. Och det är det som han sa lyfter börsen, och det är därför tyckte han man ska köpa industrials, utilities, transportation. Det var hans take. Det var lite intressant. Han var väldigt positiv till det. Bra. Vi får återkomma om det, men vi ska inleda med att titta på några av alla dessa rapporter som strömmar in idag. Jättar som Volvo och Sandvik är all ära, men vi har grottat ner oss i en liten teknikkonsult, nämligen Sweco, som kommer rapport nu på morgonen. Och jag pratade med deras vd Thomas Karlsson tidigare idag, och då sa han bland annat så här om tillväxtmöjligheterna där ute. Vi tror väldigt mycket på norra Europa. Vi tror på Tyskland, vi tror på Polen, vi tror på Tjeckien, men vi tror även på de lite mer mogna marknaderna, Nederländerna och Danmark på lite sikt. Vi tror på UK, och där kommer vi att lägga våran förvärvsdrivna tillväxt. Vi tror att det finns ganska mycket tillväxtmöjligheter fortsatt även i Norden, men då mer på organisk basis. Hela den här intervjun finns att se på efn.se. Det mest intressanta för oss i den här diskussionen är naturligtvis att han pratar väldigt mycket om tillväxten i Europa. Det är lite det som till exempel fick Volvo att lyfta idag, att man höjer prognosen för Europa. Det är där det ser bra ut just nu. Låt mig bara säga först att han påminner lite grann om Thomas Di Leva på något sätt. Han tror på allting så här hela tiden. Och det är glädjande, måste jag ju säga. Men jag håller med honom om att Europa ser bra ut. Det är ju egentligen det ljuskornet man kan se överlag i rapporterna. Att Europa justeras upp, även om Atlas hade väl lite negativ organisk tillväxt även i Europa, men man kan väl säga att den var i stort sett flätt. Så Europa ser bra, tillväxtmarknaden ser dåligt ut och USA planar ut. Och det är väl ungefär den bilden vi har haft i ett halvårs tid. Och det ligger väl ganska mycket i förväntningar att det är så också. Men det är skönt att få det bekräftat att det är bra i Europa. Vi har som sagt fått in Volvo och Sandvik. Vi kommer att titta lite snabbt på hur vi brukar visa den här under rapportperioden, hur tillväxten ser ut för de större verkstadsbolagen. Om vi kan få upp den grafen som visar då att det är fortsatt väldigt negativa siffror på både försäljning och orderingång. Så jag lägger till att Volvos orderingång där, det är alltså deras lastvagnar som är 15% organiskt. Det ser halvkul ut, men du menar att det är inte så farligt? Nej, men alltså, för det första är det här ett kvartal. Va? Och, ja. Ett kvartal, det säger inte speciellt mycket. Jag menar, själv var jag fortfarande liksom lätt överviktig för 3 månader sedan. Och det enda som är skillnad nu är att jag har ont i foten. Liksom. Men det kan gå över på 3 månader också. Men jag tycker ändå trenden av att Europa ser bra ut. Och i Volvos fall där så kan man väl säga också att bussar var ju bättre här, organisk tillväxt. Va? Så att Europa är bra, organisk tillväxt i all ära. Men tittar man på de här rapporterna, det tycker jag är viktigt att komma ihåg, att de är ner, och det är sämre än vad jag trodde. Alltså, så är det. Det kanske inte är sämre än vad marknaden trodde, för marknaden har varit otroligt bäsad. Men man gör det bättre med det man har. Okay. Alltså, lönsamheten blir ju ändå bättre. Alltså, man är bättre på att behålla marginaler när man får ut mer av det. Och det visar att företagen blir mer och mer välskötta hela tiden. Va? Och om det här kan vara nya lows i lönsamhet, så att säga, även med en lägre volym, ja, då kan det bli avsevärt mycket bättre om volymen kommer tillbaka. Och jag tror ändå att konjunkturen blir bättre. Vi har tillväxt på de flesta ställen. Och
Jag menar, håller man fram det på säg 12 månader eller 24 månader, ja, då finns det ju goda förutsättningar att vinsterna kunde komma att accelerera. Vi såg bland annat i Trelle igår, det där omsättningen var dålig, lönsamheten var bra. Vad säger du, Stefanie? I Volvos fall så kan jag tänka mig att det som är positivt är nya vd:n, och han har ju levererat väldigt bra i Scania. Sen är det väldigt stor skillnad på just Volvo och Scania. Volvo är mycket mer gigantisk och mer ineffektivt. Så att det är ju två skilda bolag. Men det är klart att det kan... Det är klart att det är mycket sämre. Bilden som Christian tecknar i övrigt, att det här kanske bottnar ur lite här. Vågar man sig in i verkstad här? Jag skulle inte göra det. Alltså, nu kanske vi ser mer av ett relief rally som vi har varit inne på. Och är man mer långsiktig, så då är verkstad kanske i sitt tidigaste skede just nu i alla fall. Vi ser fortfarande att det är organisk tillväxt som är neråt. Och det är klart att det är tufft för de här stora giganterna. Och det enda sättet för dem att klara sig är genom att göra stora omstruktureringsprogram, skära i kostnader för att överhuvudtaget klara sig. I min värld så är det... inte rätt tillväxtdrivfaktor, så att säga. Och just de här resultaten, vi har en tabell som visar, som vi tog fram på, hur prognosen har sett ut i de här större bolagen. Och då har vi tittat på hur marknadens prognoser för EBIT 2016 har utvecklats innevarande år jämfört med kursen. Och då kan man ju se att prognosen har kommit ner för samtliga bolag. Och i snitt så har kursen kommit ner för 2%. Det har varit ett stort fall sista tiden, absolut. Men där är ju en del intressanta detaljer. Jag tycker till exempel när man tittar, Sandviks prognosen är 13%, kursen är upp 3%. I min gamla, jag som är gammal tråkanalytiker, så går inte det ihop. Nej, men låt oss säga så, men när det gäller Sandvik, det är ju en saga man måste tro på. Men det är ju en saga. Det finns ju massa sagor. Finansbranschen älskar sagor. Ja. Och i det här fallet är det en saga om två personer, att de ska kunna göra en stor förändring i Sandvik. Det som inte den tidigare vd:n faktiskt Sandvik kunde göra. Utan att man gör saker på rätt sätt. Och att du får in en ny vd. Du har en fantastiskt bra styrelseordförande. Det är kanske egentligen den bästa vd, den bästa styrelseordförande som man kan få. Om man tittar på track record. Och att man ska tro på den storyn, då kan det bli bättre. Tror man inte på det, då blir man förvånad av det där. Men det är ju det som ligger i kursen av att man tror att det kan bli bättre. Va? Mm. Och att de här två ska lösa det. En annan intressant grej i den där tabellen är ju den här att SKF är det enda bolaget där kursen faktiskt har gått ner lika mycket som estimatförändringarna. Och det är väl lite det du var inne på, att där har man ju faktiskt inte lyckats visa att när volymerna kommer tillbaka så kommer man kunna ta tillbaka vinsterna, för att de lyckades inte hålla uppe dem. Nej, och sen blir det ofta kraftigare slag i SKF, för att SKF de håller på väldigt mycket med lagervaror. Då tittar vi på lagren och utvecklas, och de har gått ner kraftigt. Ålderskullager och så vidare har man på lager. Det kan vara att det blir en laggande effekt in i andra bolag, att man kommer se det här. Men tittar man på det, så ser det ändå ut som att det har planat ut, att det blir inte så mycket mindre lager. Och då kan det bli en hävstång även i SKF, så att säga. Men SKF har inte blivit bättre. De är ganska bra i och för sig på det där. Men där ser du att efterfrågan finns inte, och då kan det inte bli ett bättre resultat heller. Va? Men vi kan väl titta på P/E-talsgrafen för verkstadssektorn. Vi försöker övertala dig lite här, Stefanie. När P/E-talen har kommit ner så här mycket, nu är de på väg lite grann upp igen efter det här relief rallyt. Jag är återigen... Nej, jag är återigen inne på det här att jag tycker det är bättre att äga aktier som har tillväxt. Och man kan hitta bolag inom sektorn, eller som är lite snar inom sektorn. Och det är väl kanske Autoliv och Assa och Adtech då, som vi har varit inne på. Men att... Det är klart att det kan vara positivt momentum i den här sektorn. Hur lång tid är det än? En månad, två månader, vad vet jag. Men är man långsiktig, så kanske det inte, så är det inte positivt. Vi ska gå in och kolla på vad... Om man är långsiktig, är det inte positivt? Ja, alltså lite mer långsiktig investeringshorisont, så som längre än de här en till två månaderna. Aha, okej. Okay. Då är det inte positivt? Nej, okay. Det är riktigt. Bra, jag förstår ingenting. Men jag håller med. Ja. Jag förstår. Glastak. Vi andra förstår. Ja, men så brukar det vara. Okay. Hörrni, vi ska prata om vad man då kan tänka sig för aktier och titta på dagens case. För när man då inte vill ha verkstad eller kanske inte bank och inte vissa operatörer och allt möjligt annat, utan ska pick stocks, då har Stefanie ett bra förslag på det. Och det är en lite speciell aktie, Pandora. Mm. Det är ett smyckesbolag. Det är ett danskt bolag. De växer tvåsiffrigt.
De har stabil och hög lönsamhet, jättebra kassaflödesgenererande och de växer genom butiksexpansion. De har framförallt den här otroligt kapitallätta affärsmodellen som gör att de får väldigt fina avkastningssiffror på sitt kapital. Nyckelcaset lite grann är att de håller på och växer fantastiskt bra i Kina. De är sedan tidigare ganska stora i USA. De har över 40% av sin omsättning i USA. Det här är något som vi i Sverige kanske inte riktigt har tagit till sig. För att Pandora i Sverige har inte riktigt slagit med den varumärkesresa som de har gjort internationellt. Vi pratade om det tidigare. Ja, exakt. Sen vill jag också säga att det är absolut inte högt värderat på nuvarande nivåer. Och den här grafen som vi var inne på, deras insatsvaror som då är just guld och silver. De gynnas ju av att de har låga insatsvaror just nu. Så att det här är också ytterligare en boost till Pandora. Men jag gillar framförallt det du säger om Kina. För här har vi suttit och gnällt över att det inte går något bra i Kina. Vi gjorde ett specialprogram om Kina. Och då sa ju framförallt Veronica Jo att det kommer gå jättebra i Kina på konsumentvaror. Och det här är ju ett sätt att exponera sig mot det. Inte så här tråkverkstad som sagt. Innan jag kom hit så visste jag inte ens vad det var. Faktiskt. Och jag använder inte mycket av det. Det är nog sin ordning. Ja, det är jag glad över. Men vi kan väl säga att det du säger låter jättebra. Och det du säger om Kina och att konsumentvaror kommer att gå bra. Det finns absolut den typen av varor. Och lyssnar man på, nu ska jag koppla in i verkstad här i alla fall. Då, för Atlas Copcos vd sa ju så här. Nej, men Kina, det är bra för flat screens, det är bra för lyxvaror. Det är inte så bra i mining just nu. När saker och ting rör på sig och vänder på sig. Och det är väl ungefär på det temat. Det finns ju saker som går bra där också. Va? Jag menar, trots allt så har man då, säg 4%, 5%, 6% eller 7% i tillväxt. Så någonting är det man vill ha. Och sen om det kanske är Pandora är det ju toppen. Men vi tog ju fram den grafen i USA, den här spreaden mellan Nike och Alcoa. Och det symboliserar ju väldigt mycket den kinesiska ekonomin. Där Nike går ju hur bra som helst där borta. Och Alcoa har ju då jätteproblem. Men det kan ju också vara svårt för oss som svenskar att hitta den exponeringen, men då är ju Pandora. Då har vi Pandora här. Pandora är ett bra tips. Det känns som att vi hackar på dig hela dagen här, Christian. Nej, men jag är van vid detta. Jag är uppvuxen på det viset, har alltid varit så. Äldre syster eller? Jag har en äldre syster, ja. Henne har jag inte pratat med på över 10 år. Så, så är det här också. Man kommer inte undan så lätt i det här programmet. Nej, just det. Utan nu ska vi ta och titta på ett bolag som Christian har gillat tidigare. Så här, och kanske gör nu också så här så han då. Det är ett otroligt bra bolag som bara har blivit alldeles för billigt, helt enkelt. Och tittar man på Asien och så vidare, då, det är en ganska liten del av intjäningen därifrån. Den största delen kommer från USA, ungefär hälften. Och sen kommer ungefär 35% från Europa. Och hälften nästan eftermarknad dessutom. Så det här bolaget är ju... Det kan ju gå upp alltså 40-60% om sentimentet svänger. Så det är lite fräckt, för den är ner idag på sin rapport. Men jag läste rapporten. Märk väl, jag sa ingen tidshorisont på de där 40-60%. Absolut inte. Nej. Utan det kan ju vara 10 år. Visst, det är långsiktigt. Ja, men jag läste rapporten idag och ja, det var lite sämre än väntat, absolut. Men det var inte så att man blev... Det var inte så att man liksom, det knöt sig i magen när man läste rapporten. Aktien är ganska mycket idag. Du vet alla vilket sa du? Haldex. Haldex. Vi kanske inte sa det. Jag tror inte du sa det i Haldex. Nej, okej. Okay. Då skulle vi kunna ändra att jag sagt någonting. Det kan man. Kunde sagt om spelbolagen någonting. Det var bättre som vi pratade. Fast det äger inga, så det går inte. Nej. Men varför går det ner så mycket på den här rapporten? För jag har lite svårt att hitta anledning till det. Nej, jag tycker inte heller att det är en jättedålig rapport. Det finns absolut svagheter i rapporten. Men först och främst tror jag att man ska säga, det handlats väldigt mycket runt omkring de här nivåerna tidigare. Och sen igår var det ett jätterally i Haldex som man inte riktigt kunde förstå heller. Va? Och det är klart att många investerare har gått in på vissa nivåer. När det inte blir bättre så släpper man det där och handlar man ner. Det tror jag är en av förklaringarna. Ja. Den andra förklaringen är ju såklart att man har haft problem i USA att man måste byta ut en del bromscylindrar som man har haft där och man har egentligen lagt sig helt platt för kunderna. Man låter dem helt enkelt byta ut det fullständigt. Nu visar det sig också att man har problem med en kund som inte riktigt vill göra det utan vill göra det själv och kanske har vissa ekonomiska problem också. Och jag tror att mycket av det här är ju förväntansvärdet för nästa år. Hur kommer det vara i förhandlingar med kunderna när man har haft de här problemen? Och man kommer kanske få sämre priser och så vidare för att man har haft de här problemen och man inte byta ut och så vidare. Så det tror jag är oroande. Så att om man är negativ och tror att det här blir ett problem för Haldex, ja, men då är det här kanske en helt okej, rimlig kurs för det här. Däremot så tror man att man har
i det här fallet gjort det bättre genom att man byter ut dem och får en bättre relation med sina kunder, då tror inte jag att det här är ett jättestort problem. Sen har vi också att marknaden såklart gillar inte de här missarna med att man var tvungen att reservera mer. Man sa 105 miljoner tror jag det var, det blev 170 istället. Så får man ett dåligt sentiment runt omkring att man tycker att man kan lita på ledningen. Men i det här fallet så kan jag säga så här, det är inte bra om det fortsätter att man har dålig kommunikation. Men om det sker en gång så föredrar jag faktiskt att ett bolag har en bra relation med sina kunder, ja, än att de har en bra relation med aktiemarknaden. Känner du att det här är en av sådana här som man kan plocka upp? Autoliv kan man plocka upp. Kan man plocka upp Haldex, tror jag? Ja, ja. Lite tidigt, va? I konjunktur. Köper du mer idag? Jag har köpt mer idag. Men du, innan vi avslutar, jag tycker det är jätteintressant. Innan vi avslutar, Addtech kommer en rapport också idag. Ja. Det var deras Q2, eller hur? Ja, precis. De har lite annorlunda. Lite kort. Den är lite kort bara. Inte så jättestor rörelse idag. Nej, precis. Det är Norge som är lite svagt, ja, men det hade man ju nästan förväntat sig. Men sen är de i fullt sjå med att de ska ju särnotera sin life science-del. Vilket är positivt, för då, ja, den kommer delas ut till aktieägarna. Och den skulle heta AddLife. Men det är jäkla vad de köper bolag. Ja. Är det inte risk att man går in i väggen? De gör ju bra förvärv. Och det visar ju sig, men det säger man ju alltid med, innan man går in i, ja, men i och med att de, i och med att de nu uppenbarligen måste, ja, betala den här tilläggsköpeskillingarna. Det är ju tecken på att förvärven går bra. Förvärven går bra. Jag bara tänker på det här amerikanska Valiant. Det har ingenting med det att göra, som bara liksom totalt kollapsat nu efter för många. Som du säger, det går bra tills man går in i väggen, men det kan ju gå bra ett bra tag till. Ja, men det ser ju väldigt stabilt ut när man ser siffrorna. Så att... Bra. Ja. Ja, då var det fredag. Då var det fredag. Ja. Det har gått bra den här veckan. Vi har haft roligt den här veckan. Nu ska vi ta höstlov så att vi är tillbaka först den 2 november. Se oss gärna då. Tack.